Velkommen tilbake. Jeg skal gå igjennom multiplikasjon, heter den i boken Matematikk M2A og Matematikk M2B av bland annat Holström. Det står multiplikasjon, men egentlig det handler om forenkla trykket genom att använda den som heter distributiva lagen, om man ser så. Jag ska gå igenom den alldeles strax. Men tänk på den här nu då. Om vi har till exempel, då har 3 ett parentes, då har jag 5 plus x. Ja, jag ska inte använda x direkt. 5 plus 2 då. Och sen har vi före den så har vi 3 multiplicerar med. Och då betyder den här att enligt prioriteringsregel så man kan multiplicera den genom att addera den som är inuti parentesen, som är 7, som här också är 21. Men det finns också ett annat sätt att göra det, genom att använda den som kallas distributiva lagen. Vad säger den? Alltså det betyder att den här trean utanför parentesen så multiplicerar jag till varenda termen där inuti parentesen. Så man kan göra så här, 3 multiplicerar med 5, addera med 2, eller 3 igen då. 3 multiplicerar med 2. Så har ni 15 där. Och sen har ni 6 där. Så får ni också 20. Den här andra metoden som jag har gått igenom nu, det är den som vi kommer att använda mycket i algebra då. Så det är bra att man lär sig. Så till exempel nu då, vi har 3 multiplicerar med 5 och därmed 2y. Det problemet är nu om vi ska använda metod 1 där som vi har haft uppe där. Då kan vi inte addera den som finns inuti parentesen därför att de är inte lika. Och då använder vi distributiva lagen genom att multiplicera 3 till båda. Så har vi 3 multiplicerar med 5 och därmed 3 multiplicerar med 2i. Inte bara det första termen, det måste vara båda. Jag har många elever som har problem med den. Så har vi 15 och därmed 6i. Okej, okay. Ska vi ta några exempel som finns i er bok. En annan penna. Så har vi 5 multiplicerar med i och därmed 4. Så 5 multiplicerar vi in till båda termerna där. Så har vi 5i. Ja, 5 multiplicerar med i. Addera med 5 multiplicerar med 4. Så får vi 5i. Addera med 20. Okej. Okay. Ett annat exempel. Så har vi x multiplicerar med x plus 3i, addera med 4 inom parentes. Som ni ser här nu, de har inte lagt någonting multiplikationspunkten där. Men om ni blir förvirrad så lägger jag där. Det är exakt samma. Men man brukar inte. Som ni har märkt kanske här redan, har jag inte gjort det. Men samma sak där, vi ska multiplicera till alla termer, den här gången vi har 3 termer inuti parentesen, så har vi x multiplicerar med x, och därmed x multiplicerar med 3i, och därmed x multiplicerar med 4. Så har vi x upphöjt till 2, x multiplicerar med x är x upphöjt till 2, och sen vi har 3xi. Man brukar göra ordning enligt alfabetet, så 3xi. Det går bra också att skriva x3i, det är också bra. Det är okej. Okay. Inte helt okej, okay, om man säger så, men det går naturligtvis. Och den här kan man skriva 4x istället, så blir det förenklat på något sätt. Men som sagt, ordningen när det är multiplikation har ingen betydelse. Jag ska ge er ett exempel. Till exempel, jag har 2 multiplicerar med 6 är exakt samma som 6 multiplicerar med 2.
Så om jag har 4x, 4 gånger x är exakt samma som x multiplicerat med 4. Det är inte bara den, inte den, man är inte vana att skriva x4. Ja, det låter som bil i alla fall, x4. Ja. Okej, så det är bara den skälet varför vi skriver i det sättet som vi skriver nu. Därför att det är lättare för oss att förstå. Man blir inte förvirrad helt enkelt. Okej, ska vi titta på det nästa, så har vi 3x. Multiplicerar med 4x, subtraherar med 2. Då har vi 3x nu, inte bara 3. Så den här hela 3x multiplicerar vi in till båda. Så har vi 3x multiplicerar med 4x. Adderar med 3x, subtraherar med, multiplicerar med negativ 2. Okej? Så har vi 3x multiplicerat med 4x är 12x upphöjt till 2. Addera med. Nej, den här gången det subtraherar därför att vi har negativ där. Och vi har positiv där. Så positiv multiplicerat med negativ blir det negativ. Så har vi 6x. Okej, vi tar det nästa. Som finns i er bok. Då har vi 5x subtraherar med 3 multiplicerar med 2. Så där. Okej. Kan ni inte se den? Det går också att göra så här. Den multiplicerar med den och sen multiplicerar med den. Det är inga problem med det att göra. Okej. Men om ni tycker att det är jobbigt så byter ni platsen som jag har sagt innan här uppe. Det är ingen betydelse med platsen. Så jag kunde skriva om den till 2 multiplicerat med 5x minus 3. Det är det enklare för mig att förstå. Så har jag 2. Den här gången så multiplicerar jag direkt. 2 multiplicerat med 5x är ju 10x. Okej, hoppas att ni förstår det. Och sen 2 multiplicerar med negativ 3, alltså positiv och negativ blir det negativ. Så 2 multiplicerar med negativ 3 är negativ 6. Okej, er bok har skrivit också några fall, olika fall. Så läser jag det också, förklara varför. Okej, ska vi titta på exempel 2 som finns i er bok. Om vi tittar på A nu då så har vi negativ 2 multiplicerar med 5 addera med i. Okej. Det betyder det här att hela den här negativ 2 måste vi multiplicera till båda termer där. Så har vi negativ 2 multiplicerar med 5. Man brukar skriva så. Parentes. Addera med negativ 2 multiplicerar med i. Så har vi negativ 10. Och sen har vi, de är nära varandra som vi har sagt innan, så har vi negativ 2 i där. Okej. Okay. Ska vi titta lite till. Så har vi, en annan penna kanske, negativ 3. Multiplicerar med 2a minus 1. Så hela den här, negativ 3, multiplicerar vi in. Så denna gången kanske jag behöver inte visa hur man gör. Så tänker jag så, negativ 3 gånger 2, det är negativ 6. Och vi har ju a, så skriver jag a också där. Sen vi har negativ 3 multiplicerat med negativ 1. Så är det negativ, negativ, då har jag positiv 3. För de som behöver verkligen hur det skulle funka, så negativ 3 multiplicerat med 2a. Och sen vi har subtraherat med adderar med, förlåt. Vi har negativ 3 multiplicerar med negativ 1. Så har vi nu. Den här ju är negativ 6a. Och den här ju är positiv 3. Jag vet inte om ni måste omvandla Anna, skriva om den till 3 minus 6a.
Annars behöver man inte. Okej, ska vi ta nästa. Vi har ju 4 multiplicerar negativ 3 plus 5x. Så har vi 4 multiplicerar med negativ 3 är negativ 12. Och sen adderar vi med 4 multiplicerar med 5x är 20x. Okej. Och nu ska vi använda den som vi har lärt oss i multiplikation när vi ska förenkla uttryck. Vi får se. Då tittar vi på det första exemplet. Då vi har ju 3x adderar med x adderar med 2 multiplicerar med 6. Som jag sa innan, om det är jättesvårt för er att se den här, så ni kan skriva om den. Jag gör det. 3x adderar med 6 multiplicerar med x plus 2. Så det blir enklare för min hjärna. Annars min hjärna funkar inte. När man byter platsen så. Nu är det enklare för mig. Så har jag 3x adderar med den här 6an multiplicerar vi till båda. Så har vi 6x adderar med 12. 6 gånger 2 är 12. Så har jag, förenklar jag uttrycket nu, 9x plus, eller adderar med 12. Jag såg inte det, att det finns det finns lite till. 3 multiplicerar med 4 minus 2x. Okej, okay? Då gör jag det också. Vi måste multiplicera allt den här med alla termer inuti parentesen. Så har vi negativ 3 multiplicerar med negativ. Med positiv 4 så har vi negativ 3 multiplicerar med 4 så har vi negativ 12. Och sen negativ 3 multiplicerar med negativ 2x. Då får vi positiv 6x. Då den här blir 0. Så har jag ska ta bort den här nu. 12 där. Och sen tar jag bort den 9 där också. Nu ser ni att vi har ju 3x. Adder med 6x. Det är ju 9x. Adder med 6x till. Det blir 15x. Okej. Okay. Där är nästa. Så har vi x. Multiplicerar med x. Subtraherar med 6. Subtraherar med x multiplicerar med 1 subtraherar med 8x. Och då tar vi den här. Ska multiplicera in. Så har vi x multiplicerar med x är x upphöjt till 2. Subtraherar med 6x. Och sen vi har negativ x där. Multiplicerar med 1. Så har vi negativ 1x. Eller man skriver bara x så. Och sen det nästa. Negativ x multiplicerar med negativ 8x har vi positiv 8x upphöjt till 2. Så samlar vi de som har x upphöjt till 2. Vi kan inte blanda de som har bara x och de som har bara x upphöjt till 2. Så vi måste separera dem. Så har vi x upphöjt till 2. Addera med 8x upphöjt till 2. Subtraherar med 6x. Subtraherar med x. Man brukar skriva först de som har högsta exponent. Som den här gången då vi har upphöjt till 2. Det är den som vi skriver först. Eller räknar först. Så har vi 9. X upphöjt till 2. 9 stigen är det. Subtraherar med 7x. Så jag tror jag är klart med den här genomgången då. Och då går jag igenom eller löser jag alla uppgifterna, även de enklaste. Så vi ses där då. Ha det bra!